Jag heter Eva-Marie Kote. Jag är keramiker och bor här på Gotland sedan 1979. Hej, jag heter Johan Asplund. Jag är kristdemokratisk regionalpolitiker här på Gotland. Jag jobbar med miljö- och byggnämndsfrågor, tillgänglighetsfrågor och kultur- och fritidsberedningsfrågor. Ska jag börja då? Ja, kan du göra. Eftersom det var jag som ställde frågan. Ja. Eller det var ju inte en fråga, utan det var ju egentligen att jag tyckte det var intressant att diskutera hur de fria professionella kulturskaparna ska, ja, hur kontakten med regionen är. Mm. När det, och allra helst blev det tydligt för mig då i samband med kulturkofferten och att regionen fick hand om alla kulturpengar att fördela. Och så inser man när man har suttit med på de här, det som föregick med alla stora möten och små grupper och diskussioner, att det handlade bara om institutionerna. Mm. Och ja, det var där jag tänkte att man, jag skulle fråga en politiker som dig då, från KD, hur du ser på det. För det, jag upplever att det är ett problem. Och vad gör regionen? Jag kan ju inte veta om det är ett problem förrän jag hör det från en sån person som du är. Men jag är en stor förespråkare för att de fria professionella ska få stöd i olika former. Och jag menar, inom min sektor, i den jag arbetar, så finns det konsulenter som jobbar med frågan och liksom pytsar ut de pengar som finns från regionens sida och även från andra håll. Så att de hamnar rätt. Det diskuteras väldigt mycket. Vad är hamna rätt? Ja. Vad är det för något? Ja, det kan man just undra. Jag tror att en viktig funktion har ju då konsulenterna, som nu kallas för utvecklare. Det är ju jättekonstigt att man går från konsulenter till utvecklare. Men de har ju en viktig roll. Och där tror jag konsten funkar ganska bra. Mm. De andra vet jag inte hur de funkar. Men hur blir de tillsatta? Och hur länge ska de sitta i all evighet? Eller, och är de fria professionellas möjlighet att nå ut i regionen? Om man har ett projekt, om man har en idé, om man vill utveckla någonting, som egen liten konstnär någonstans sittande i Börs till exempel, som jag gör. Ja. Ja, idén är ju att liksom tillgängliggöra det du gör. Mm. Det är ju idén med det du efterlyser. Du vill få dina projekt att fungera. Det måste ju vara idén. Ja. Du vill få att någon faktiskt tittar på dem och så eventuellt köper dem och att det sprids vidare liksom bland befolkningen. Ja, alltså jag har ju varit med och startat upp ett antal kooperativ. Blå Måne på sin tid som låg vid Stora torget och GKF. Och sen under en tid samarbetar vi med konstnärerna. Mm. Galleri 5 hette det då. Alltså, jag har varit med och startat upp öppna ateljéer. Jag har liksom varit verksam så länge på den här ön. Och de sakerna som jag har varit med och startat upp, det har varit min och andras försök att skapa arenor för det vi håller på med. Därför att är man en skapande människa så har man behov av att visa det man gör. Absolut. Och det behöver inte nödvändigtvis vara för att kunna sälja, utan det är för att kunna visa och kanske ibland sälja. Men det viktiga har ju varit att visa. Mm. Och det, alla de här arenorna som man har försökt att bygga upp då, det har ju funkat och funkar fortfarande en del. Men det ligger så väldigt mycket ideellt arbete bakom. Mm. Jättemycket ideellt arbete. Och i början, så vid varje sån här uppstart, så är det, finns det pengar. För det startar ofta som ett projekt, va? Mm. Men det slutar
att fungera så bra efter ett tag, är min upplevelse i alla fall. Därför att man orkar inte hur länge som helst. Nej. Och det är så konstigt att det hela tiden startar upp nya projekt, nya arenor som håller några år och sen slutar de mer eller mindre att fungera. Eller som det fasansfulla nu, att konstnärerna inte ens har en arena att vara på. Det finns ju ingenting. Nej. Och så stänger konstmuseet. Alltså, jag tycker att situationen på Gotland idag när det gäller konsthantverkare och konstnärer är sämre än sämre än någonsin. Och jag delar en uppfattning, speciellt som konstmuseet är stängt, så det finns ju inte ens den arenan existerar. Nej. Och det är ju ett problem, och det beror ju inte på att någon har velat att det ska bli på det sättet, utan det är rent tekniska orsaker med just den byggnaden som museet ligger i. Och man också försöker hitta medel för att kunna bygga ett nytt konstmuseum någonstans. Mm. Och den processen är väldigt utdragen. Väldigt utdragen. Mm. Jag är den första att propagera för att man ska bygga ett riktigt museum. Men alla är inte helt överens om det. Det finns andra prioriteringar i regionen som väger tyngre just för stunden. Jag tror eventuellt att det kan ändras ganska fort. Därför att det har kommit en hel del statliga pengar som är till för att brygga de här problemen. Och om de disponeras rätt, jag tror inte att det sker så hemskt mycket precis innan ett val. Innan man vet hur det ser ut med regionalpolitiken här på Gotland efter den 11 september. Jag tror inte det händer alls mycket, men det som är på gång, det finns ju en regional utvecklingsstrategi, det finns en kulturplan, det finns en fritidsplan och det finns en översiktsplan. Det är många planer här och det är mycket folk och administratörer som är inne i att liksom konstruera ett fungerande Gotland där konsten har en väldigt stor roll, alla konstarter. Film, keramik som du håller på med, alltså slöjd, teater, alltså scenkonst, alltihopa det är ju med i den här utvecklings, liksom, ska vi säga, processen. Mm. För det här tycker jag är så, det här speglar det som jag verkligen ville diskutera med en politiker. Mm. Och det var det här med att att man borde lyssna på de professionella enskilda kulturutövarna. Och se vad det är de försöker uppnå själva. Det vill säga till exempel då att man har öppna ateljéer, att det finns, att det har funnits Galleri 5 för gotländska konstnärer och GKF för konsthantverk, och vi har till och med samarbetat. Och till exempel då så har ju öppna ateljéer funnits på Gotland ganska länge nu. Jag var med och startade det också. Och sen plötsligt så kommer Art Week upp, som då ska också som ett försök att förlänga säsongen. För det var ju öppna ateljéer också tänkt som att förlänga säsongen på ön och få samla gotländska konstnärer och konsthantverkare. Och så plötsligt, plom, så finns det pengar till Art Week. Och det är ju fantastiskt och det funkade bra, va? Och det var ju i ett projekt där kommunen gick in och stödde detta. Men sen rinner det ut i sanden lite, va? Och då har man redan öppna ateljéer och så ska man starta något nytt igen, liksom. Alltså istället för att stödja det som konstnärerna själva har kommit med, så kommer in en ny återigen. Och då lägger man pengar på det. Ja. Man får inte glömma bort att Art Week innehöll annat än det som öppna ateljéer visar. Ja, det var sant. Det finns både teater och film, alla möjliga saker. Så det var ju mer som liksom en art community-grej. Liksom, att de skulle mötas, det var verkligen de här olika konstarterna. Ja, men du har rätt. Och det undrar jag om inte det är en ganska bra idé. Men jag håller med om att det finns en tendens att man tror att nya kvastar sopar bättre. Ja, liksom. Ja. Att man hittar på nya. Det är någon innovativ människa som kommer med dragandes med någonting. Och sen så glömmer bort att analysera vad som redan existerar. Mm. Det måste jag medge, liksom, att det kan vara så. Men jag skulle bara vilja säga sista frågan då. Och det är
det här med återigen de arenor som vi ändå har, va? Hur mycket bryr sig regionen om det? Mycket mer än du tror, tror jag. Ja, det är det så. Ja, därför att jag kan uppleva en ensamhet, alltså alla dessa år som man har varit med och skapat de här arenorna. Och jag vet inte 17 hur många politiker jag ser på de här tillställningarna som ändå jag går på allting. Så att du kanske hör till undantagen då. Nej, men jag tycker inte jag hör det riktigt. Nej. Att det är så. Jag tycker inte det stämmer. Jag tycker att det är ganska många från alla sidor av politiken som ändå går på de här grejerna och är med och liksom pratar om det. Vi pratar om det rätt mycket. Så det är klart att om kultur- och fritidsberedningen är ju självklart intresserad av det här. Men även i de andra nämnderna som jag sitter eller håller på med är det. Mm. Till exempel tillgängliggörandet för sådana med funktionshinder, att de också ska kunna vara en del utav det här. Mm. Jobbar vi med väldigt mycket så att de ska liksom få en normal dos av den här upplevelsen. Som det, ändå är. Det är mycket möjligt att intresset finns hos politiker, men det sipprar liksom inte ner att det är kanske att skolorna kommer och tittar, att nyanlända får möjlighet att komma ut och se på kultur. Alltså, det tror jag däremot är ett problem. Ja, att det finns många, man till och med rekommenderar kultur på recept liksom. Ja. Att, men man ser inte så mycket av det. Den goda tanken. Det känns ändå som att det här i första hand är ett kommunikationsproblem med utövande konstnärer. Att de inte vet om att vi tänker på det här mycket. Nej, det är möjligt. Och sen så kan det ju hända att det bästa sättet att kommunicera att vi gör det, det är att se till att det finns resurser för att göra det man vill. Men det är ju, man kivas ju om resurserna inom alla möjliga saker. Det ska byggas badhus och det ska byggas allt möjligt annat också. Liksom, och broar och det är nya. Alltså det är många saker som söker pengar. Ja, det vet vi ju. Så det och är där liksom kommer alltid kulturen längst ner. Ja, men jag vet inte om jag riktigt tycker det på Gotland. Efter sport. Ja, jag är inte ett dugg intresserad av sport personligen. Så att jag är mycket mer intresserad av utövande konstnärer. Men det är olika. Mm. En del är ju väldigt intresserade av det. Man måste ju säga att den folkliga utbredningen den är ju, i sport här på Gotland är jättestor. Det är väldigt mycket sånt. Så kan det vara.